Hej, jag får frågor varje dag som rör plantor och odling, så jag tänkte att det är dags att spela in en ny video helt enkelt. Så här såg en av mina tomatplantor ut för 2 veckor sedan. Alltså, ni märker ju själva, den är alldeles för stor för sin kruka som den är i videon. Men framförallt så behöver den någon slags stöttande pinne. För om det börjar växa frukter på en sån här ranglig liten planta så kommer den knäckas på nolltid. Så jag började med att hälla jord i botten på den här baljan som jag använder som kruka hela sommaren sen. Så nu är de liksom i sin slutgiltiga kruka så att säga. Man får gräva runt lite runt plantans rötter för att få ut den ur sådana här lerkrukor. Det är lite lättare med plastkrukor som man liksom kan trycka ut dem i. Men lerka ut, sätt plantan nästan ända ner på botten fast med lite jord under. Ta bort alla sådana här små kvistar eller vad man ska säga som kommer vara under jorden eller som kommer peta rakt ner i jorden för att det behövs liksom inte vara där. Det kommer bli rötter där de satt och det kommer bli jättebra. Stick ner en sån här lång bambupinne av något slag. De kostar inte så mycket på handelsträdgårdarna. För det kommer du liksom ha nytta av hela sommaren sen. Och sen fyller du bara på med jord. Platta till och tänk på att inte fylla ända upp för då kommer det inte gå att vattna. Sen är det dags att försiktigt binda fast plantan mot den här pinnen. Om du binder fast dem för hårt så kommer det skada skälken för den kommer bli tjockare och tjockare under tiden som plantan växer. Så kör lite löst och så kan man spänna åt eller lossa efterhand. Men det viktiga är att den får stöd och inte säckar ihop. Så här kommer det se ut förhoppningsvis när du är färdig. Nu tänkte jag att vi skulle ta ännu en kik på tjuvar. Där såg du en, eller hur? Jag gjorde det med. Kolla i alla veck och ta bort de som ska bort. Nu är det faktiskt nästan sommar och plantorna behöver få börja flytta ut. Ha dem ute någon timme varje dag i ungefär en vecka så kan du ha dem ute sen för snart är frostrisken över, i alla fall i södra Sverige. Här tänker jag visa igen med tjuvar. Kolla alltså från stammen och sen där alla små grenar går ut. Finns det någon tjuv i de här veckan så ta bort dem. Där fanns inget. Men kolla här uppe, en superstor som jag har missat. Det är lätt att missa dem och var lite varsam uppe i toppen så att du inte nyper bort frukterna. En annan sak när du planterar om, var försiktig så att inte blommorna trillar av för då får du inga tomater. Här ser ni en av mina basilikaplantor. Den ser också så här himla ranglig ut, men det är just den här sorten som är sån faktiskt. Det är en citronbasilika. Jag älskar den, men som sagt, den blir lite ranglig. Jag har låtit den bara växa upp efter att jag hade gjort det första klippet. Och jag ska förklara hur jag menar. Så här, jag planterade ett frö som blev en planta. Sen klippte jag av den ovanför det första bladparet. Men som ni kanske ser så har ett blad försvunnit. Sen blev det 2 grenar rakt uppåt från det där som jag klippte loss. Och nu skulle jag alltså kunna klippa av den där för att den skulle dela sig i 2 igen. Eller ännu högre upp om jag vill att den ska bli lång. Jag gillar att de ska bli buskiga. Så jag kommer fortsätta klippa ovanför varje bladpar hela tiden, hela sommaren. Men man behöver inte göra det så fort det har växt upp, utan man kan liksom så här låta den växa ett tag och sen klippa ner den. För att få ett bladpar i sin mat ger ju inte så mycket smak. Så man kanske vill låta det växa på en bra stund innan man, där jag visar nu, det är där jag kommer klippa. Och så likadant på andra sidan. Där ja, exakt. Ja, men man kanske vill ha liksom en mängd att lägga i maten. Så låt den växa på, klipp ner, gör om. Nu har jag varit lite dålig på att klippa som sagt. Jag har bara låtit den växa på. Så nu ser den ut så här. I morse var detta.
då kan man se om man har bra ögon, en liten knopp där längst upp. Det är blommor. Man vill inte att basilika, oregano och sånt ska blomma. Så nyp bort den lilla skälken innan den slår ut. Sen börjar jag bara klippa ner den ovanför ett bladpar hela tiden. Det kan gå lite hur som helst. Man vill ju som sagt att det ska förgrena sig åt två olika håll. Men ibland gör det bara det åt ett håll. Ibland fortsätter den växa rakt upp. Man kan inte riktigt veta. Men den blir verkligen buskig efter ett tag. Jag lovar. Det här gäller också chilin, ska jag säga. Att jag har några som har delat sig jättefint. Och några som har fortsatt växa rakt upp. Men jag tycker inte att det spelar så stor roll. Chili behöver inte toppas. Ta bort tjuvar. Så låt den växa på hur den vill. Här är min vanliga basilika och jag toppar den på samma sätt. Ni såg ju också att jag hade planterat de tomaterna i såna här stora krukor. Och när de är i de krukorna så sår jag persilja runt plantan i en. Och i en annan kanske jag tar min rödbladiga basilika. För den trivs bra utomhus. Och så kommer de växa i symbios jättefint och dela på den platsen. Så har ni lite ont om plats, samså lite kryddor i bland era tomatplantor. Det är superfiffigt. Alltså kolla här, det ser ju lite ledsamt ut, men jag lovar, det växer upp på nolltid. Och nu kan jag ju gå och laga någon supergod mat, för att jag har ju hur mycket basilika som helst att njuta av. Lycka till!